I förrgår när jag skulle åka in till stan så träffade jag hemma på gården en tjej som bor i porten intill där vi bor. Och jag såg att hon, hon stödde sig på en käpp där som hon inte brukar ha. Hon var ute med sin hund. och Jag frågade vad har hade hänt. Hon beskrev vad som hade skett. Hon hade något problem med knät och så här. Och så sa jag, ja men tänk vad fantastiskt det är ändå att i alla situationer i livet så kan man ju faktiskt be till Gud, sa jag till henne. Ja, ah, Du får ursäkta mig, sa hon, men jag är inte religiös. Sa hon. Nej, men det är inte jag heller, sa jag. <laughs> jag är inte religiös. Däremot så tror jag på Jesus och han är ingen religion. Han är en person. Och Så kom vi in i samtal där och, och så hon fortsatte att säga att nej, det här med Bibeln, det är bara en massa teorier. Sa hon. Ja, men <coughs> har du läst Bibeln? Så här. Eh, har du läst Bibeln någon gång? Nej, det hade hon aldrig gjort någon gång. Aldrig någonsin att hon läst Bibeln. Men hon hade hört ett radioprogram <coughs> och det var någon där som hade sagt att Bibeln innehöll en massa teorier om saker som ingen kunde veta någonting om. Och Där var vi tvungna att bryta upp för att vi skulle iväg på olika håll, men vi kom överens om att vi ska fortsätta att samtala om det här. Är det verkligen så att Bibeln innehåller en massa teorier som man inte kan veta någonting om? Och Det blev som ett litet tema för mig idag när jag ska tala här. Är det så att det är en massa Teorier i den här boken, eller är det så att det är verkligheter som finns här? Och är det beprövat? Finns det människor som liksom kan vittna om att de har upplevt att det som står här, det har de upplevt i sina egna liv? Finns det några hundra miljoner människor i världen idag och och liksom genom 2000 år? Ja, det gör det, som har det. Och Jag är ett vittne, och här sitter många. och Vi kan liksom gå ut överallt och träffa de här människorna som verkligen har upplevt att det som står här, det är sant. Och eh, då är det så här att eh, en del tänker... Men det, det står ju så här att när man då ska komma till Gud så står det att vi ska omvända oss och så ska vi tro evangelium. Och detta med tro verkar ju då vara en slags förutsättning hela vägen. Allt det som vi liksom ska få från Gud, det måste vi ta emot i, i tro. Eh, i, det står för att, för att komma, eh, den som kommer till Gud måste tro att han är till och att han lönar dem som söker honom. Men det här med tro, då, vad är det för någonting? Ja, hur används det här ordet? Ja, när man inte vet, då tror man. Så kan det användas ibland. Eller, det kan handla om föreställningar, om liksom övernaturliga fenomen om, om, om utomjordingar, att man tror på jultomten eller någonting, vad som helst. Va? Men det är inte så ordet tro används när det står eh, om i Bibeln. För övrigt, jag läste här i veckan om det här med utomjordingar. I USA är det ju full debatt nu liksom om det finns utomjordningar. NASA har ju liksom träffat på någonting som de har skjutit ner och var tvungna nu att gå ut här i veckan och förklara att eh, eh, det, det finns absolut inga övertygande bevis för utomjordiskt liv associerat med identifierade föremål, skrev man här igår på tal om utomjordningar då. Men det är inte det vi ska tala om här idag. Vi ska tala om Jesus. Och Han är en verklighet. Han har gått på den här jorden en gång för 2000 år sedan. Han var här i tre år och det finns enormt många vittnen på att han verkligen har gjort det. Det finns eh, troligen ingen historisk person som levde för 2000 år där det finns så många vittnesmål om att han verkligen har varit här och att han har gjort allt det som står om i Bibeln. Men det blir en annan predikan. Men, men just detta att vi kan tro på honom, att vi kan tro på hans ord det är så fantastiskt, för att det, det är liksom en nyckel som öppnar upp en hel värld. Vi, vi är ju så liksom eh, funtade att det vi inte ser, det finns inte. liksom. Men eh, Gud uppenbarar sig på många olika sätt. Och för den som vill tro, för den som liksom inte stänger till och, och, och säger att, att nej. Det är inte sant, jag vill inte höra. Då, då, då är det ju liksom inte så lätt att, att kommunicera. Men, men om man är öppen och vill höra och lyssna så finns det ju faktiskt väldigt många olika sätt som Gud liksom uppenbarar sig på. Han uppenbarar sig eh, genom naturen. Så härligt att sjunga, och store Gud när jag den värld beskådar som du har skapat med ditt allmaktsord. Han uppenbarar sig på andra sätt. Han uppenbarar sig genom sitt ord. När man tror på ordet och ser att det fungerar. Han uppenbarar sig genom någonting som, som vi alla människor har, samvetet. En del kanske har dövat sitt samvete, men det finns ändå en, en, en slags... Eh, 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 det finns någonting. En... en eh, eh, vad säger man? En moralisk... Eh, Uh, ja. Så, som liksom talar om för oss att du kan inte döda människor. Du kan inte göra onda saker. Det är någonting som, som säger ifrån. Och det är någonting som, som Gud har lagt ner. Vi är inte liksom bara någon slags någon fysiska varelser som går omkring som någon slags rob robotar. Utan Gud har lagt ner någonting i oss, som också gör att eh, han vill att vi ska söka honom. Han har inte gjort oss till några jobb robotar som, som absolut måste tro på honom, utan han har gett oss den möjligheten att vi får välja. Vill vi tro på honom, vill vi så att säga ta emot hans nåd, då får vi göra det så kan vi få leva i gemenskap med honom. Men jag, jag läste här om just detta fantastiska med hur Gud uppenbarar sig genom skapelsen. En, en, en del tror på, på evolutionen, att allting är en slump och så vidare. Men det är så fantastiskt med oss som är kristna och som tror på skaparen att vi kan be till honom, han som har skapat alltihop. Man kan inte be till evolutionen eller någonting annat. Men vi kan be till Skaparen. Vi kan be till honom, han som har gjort allt det vackra. Vi kan be till honom, han som har skapat mig. Och, och vi kan få bönesvar när vi ber. Det är det som är så fantastiskt. Vi kan ha gemenskap med honom. Och Jag läste psalm 19, där det står så här. Himlarna vittnar om Guds härlighet. Himla valvet förkunnar hans händers verk. Dag berättar för dag, natt ger kunskap till natt. Utan tal, utan ord, utan att man hör deras röst. Deras röst når ut över hela jorden, deras ord till världens ände. I himlen har han gjort en hydda åt solen. Vers 8. Herrens undervisning är fullkomlig. Halleluja! Hans ord, det är nytt liv åt själen. Herrens vittnesbörd är sant. Det är vishet åt enkla människor. Halleluja! För mig och dig också, om, om du är en enkel människa. Herrens befallningar är rätta. De ger glädje åt hjärtat. Herrens bud är klart. Det är ljus åt ögonen. Herrens vördnad är ren. Den består för evigt. Herrens domar är sanna, de är alla rättfärdiga. De är mer värda än guld, En mängder av fint guld. De är sötare än honung, En renaste honung. Genom dem blir din tjänare varnad. Den som följer dem får stor lön. Vem, verker? Vem märker ofta han felar? Förlåt mig mina hemliga brister. Bibeln innehåller inte bara en massa teorier. Den innehåller Liv. Här finns det. Verklighet. Här finns det. Det som liksom svarar. egentligen. Det är så fantastiskt med Bibeln. Därför att Den liksom finns inte bara där, liksom, när allting är på topp i livet och det liksom beskriver allting som, som liksom är fint och underbart. Utan Den har liksom alla nivåer, även ända ner i de djupaste djup av, av förtvivlan, ångest och nöd som en människa kan komma, så finns det alltid... Liksom, man kan spela Regla sig i det här ordet och så kan man se att Gud han, han är så stor och så mäktig, men han räcker också ut sin arm till oss. När vi är där i fördervets grop så står det att han lyfte mig upp i fördärvets grop och ställde mina fötter på en klippa. Sån är vår Gud! Halleluja! Och honom kan vi möta genom ordet här, genom att läsa om honom, genom att se vem han är, vad han talar in i våra liv, när den heliga Ande får göra det levande. Halleluja! och Det är det livet vi får leva. En del har en slags uppfattning om att som sagt blir religiös och så ska man bli väldigt allvarlig och man ska leva ett tungt och svårt liv. Men det är precis tvärtom. När man blir frälst då får man frälsningsglädje. Alleluja. Då blir man glad och då får man... liksom... Alleluja. Människor söker lyckan, men, men det är ju inte... Liksom <clears throat> den finns ju inte i en massa olika såna här eh, ting som liksom finns i den här världen. utan För att vi ska kunna verkligen uppleva den fullkomliga glädjen då måste vi få tillbaka gemenskapen och kontakten med vår skapare. Halleluja. Där är den totala glädjen. Halleluja! Det var en sång som jag sjöng på på morgonen. Här. Jag ser Gud bakom allt jag ser och jag kan inte tvivla mer I de blomstrande ängder, bland stjärnornas mängder, jag ser Gud Bakom allt jag ser. Halleluja! Han finns där. Bakom allt som finns så vet jag. Gud, han är där. Så att. Eh, det är ju så här då att många människor de har inte liksom. Eh, förstått vad evangelium är för någonting. Och, och, och Det finns väldigt mycket fake news. Vet att det är många som blir liksom nedstängda på, på, på Facebook och på olika sociala medier därför att man reagerar över fake news. Men den absolut största fake news som liksom florerar i mänskligheten den får bara flöda fritt. Liksom. Och, och, det, det står om det här i Bibeln. I Andra korinterbrevet, det fjärde kapitlet i Andra versen, så säger Paulus att vi lägger öppet fram sanningen och överlämnar oss inför Gud åt varje människas samvete. Om vårt evangelium är dolt, så är det dolt för dem som går förlorade. Den här världens Gud. Alltså, det står här tydligen då att det är inte är den gud som vi tror på. utan Det finns alltså en, en gud, en, en, denna världens gud. Någon som har gjort uppror mot den evige guden. Någon som liksom har, har, har ockuperat den här världen och människors sinnen har på det sättet blivit påverkade utav de fake news som går ut från honom. Det står att den här världens Gud har förblindat de otroende sinnen. så att de inte ser ljuset som strålar fram från evangeliet om Kristi härlighet, han som är Guds avbild. Vi predikar inte oss själva, utan Jesus Kristus som Herren och oss som era tjänare för Kristi skull. Gud som sa Ljus ska lysa i mörkret. Han har lyst upp våra hjärtan för att kunskapen om Guds härlighet som strålar fram från Kristi ansikte ska kunna sprida sitt sken. Så att, Med andra ord, det finns en, en, en kunskap som inte går fram därför att det finns någon som vill förhindra det. Han vill stoppa den, att den informationen går fram. Men vår kallelse som frälsta, vi som har tagit emot Jesus, vår främsta kallelse det är just detta, att göra liksom Jesus känd för människor. Att vi ska tala om vem han är. Därför har vi talat en hel del om evangelisation här på sista tiden också om att vi ska hitta olika vägar och möjligheter och, och Speciellt nu, det är varmare ute, det är liksom många ute och det är lättare. på alla sätt. Vi ska ut, och, och, och vi ska, måste tala om det nu. Sommaren får inte bara gå iväg, utan vi ska ut och presentera Jesus Halleluja. och sjunga och vittna om vilken Amen. fantastisk frälsare vi har mött. Halleluja. Är ni med på det? Amen. Det är ju så fantastiskt, det här att det står ju att han har fört oss... Alltså, från död till liv. Det är ju liksom inga teorier, va. utan det, det är någonting verkligt. Och, och, och det är ju någonting som... Liksom, den som då exempelvis har varit suttit fast i, i missbruk eller haft. varit materialist eller, eller liksom någonting annat och, och så har man liksom fått bara eh, blivit fri från massa saker som man var bunden i och, och så har man fått liv, man kommer från mörker till ljus. Det är inte teorier, det är verkligheter! Och det kan vi vittna om, vi är så många. Det, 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 det är Hundratals miljoner människor som har upplevt just detta. Och att det står också om att vi kommer från Satans makt och till Gud. Så Det, det är ju väldigt radikala saker det här handlar om att kunna ta emot Jesus och bli förvandlad. Det är inte att man liksom skaffar sig en slags eh, ny, <hör> ny eh, religion eller livsåskådning. För att, eh, det räcker liksom inte med att vi liksom skaffar oss eh, fakta och, och börjar liksom tro på att, att, ja, att det är sant, det här, och så vidare. utan Det är någonting som... som liksom eh, vi, må, vi, vi måste tro på honom på ett sånt sätt att vi överlämnar oss och låter honom få träda fram och utföra sitt verk i våra liv. Vi, vi antar bara inte en ny lära eller teori utan vi tar emot ett nytt liv genom att vi överlämnar oss åt Jesus Kristus. Det är det det handlar om, att bli född på nytt. Halleluja. Och då måste vi eh, omvända oss. För att om vi nu har blivit eh, liksom, eh, förvillade Utav fake news utav, från den här tidsålderns gud, som det står. Vi har liksom gått. Vi har följt honom. Vi, det, det står att vi följer den ande som är i världen. Eller Vi följer liksom, den stora hopen, och, och vi bara liksom, följer med. Men, Tänk om allt det här så, som vi liksom följer... Tänk om det är fel alltihop? Tänk om det faktiskt är sant, det som står här? Och så kommer någon och predikar. Omvänd dig och ta emot tro, evangelium. Och Omvändelse det handlar ju just om 180 grader. Förut gick jag den vägen. Men nu går jag den vägen. Nu har jag blivit en Jesu Kristi efterföljare. Nu följer jag honom. Nu går jag inte med den hopen som är liksom på väg, på, på en väg som leder till fördärvet, står det. Utan nu har jag valt den här vägen. Det står att porten är trång och vägen är smal. Men! Den leder till livet. Och det är det som är det viktiga. Att vi, vi går en väg, det spelar ju ingen roll om, om det liksom är en motorväg, om den bara går till där. Vi, vi går hellre en smal väg som vi vet leder fram till rätt mål, eller hur? Men <hör> jag tänkte på det här. I 11 och 6 så står det utan tro är det omöjligt att behaga Gud. För Den som kommer till Gud måste tro att han finns och att han lönar de som söker honom. Och När man sedan läser i Bibeln och ser liksom vad som öppnas upp för oss liksom hur Gud liksom dukar upp sitt bord med allt detta fantastiska och underbara som vi får tillgång till genom tron att tro på honom. För att tron är ju liksom, det är någonting som, som... Du vet att med våra sinnen så kan vi se, uppleva, höra och så vidare. Men det finns en verklighet som är mer verklig än den som vi kan uppfatta med våra fysiska sinnen. Och, och det är där tron får komma in. Det står som jag läste här, att eh, utan tro är omöjligt att bevaka Gud, men för den som, kommer till, den som kommer till Gud måste tro att han finns och att han lönar dem som söker honom. Och så står det, jag ska läsa några bibelord som just handlar om det här. Eh, I 3 och 12 så står det, I Jesus Kristus och genom tron på honom kan vi frimodigt och tryggt komma till Gud. Ofta så försöker man på alla möjliga sätt liksom att hitta olika vägar. Men det finns en väg, och den vägen heter Jesus Kristus. Det är han som är vägen till Gud. Och han är också det som liksom är... Trons föremål. Alltså, när vi talar om tro så är det liksom inte en slags ska vi säga någon slags kraft som verkar fritt. Utan det handlar ju om att vi sätter tilltro till någon. Jag vet på vem jag tror, säger Paulus. halleluja, jag vet alltså, Det är ju någonting annat än teorier som ingen kan veta någonting om. Utan jag vet på vem jag tror. Halleluja. Och det innebär ju att man har fått uppenbarelse av Jesus, vem han är. Man har vandrat med honom, man har sett hans trofasthet. Man har bett, man har fått bönesvar, man har upplevt hans kraft i sitt liv. Man har sett hur han liksom har, har, har rest oss upp när, när vi liksom har fallit. Hur han har, i sin nåd och sin trofasthet, sin barmhärtighet allt liksom det som han bara har slösat över oss, så bara känner vi... Jag vet på vem jag tror, Alleluja. och jag är viss om att han kan bevara mig ända fram till den där dagen när jag ska stå fram inför honom. Halleluja! Så att Det här är vad den kristna tron innebär. Att man liksom kan bara så få överlämna sig åt någon som är Han säger... Jag, äger all makt i himlen och på jorden. Halleluja. Det är väl fantastiskt att få, få vara i förbund med honom, att få stå tillsammans med honom. När de svåra situationerna kommer. Och jag vet, Och det, det är ju ständigt... Va? Flera gånger den här veckan har det varit sådana här bedrövligt jobbiga situationer för mig. Och, och, och liksom, men tänk att man i allt det där... I de här svårigheterna, i de här kriserna så kan man... Jesus, vad gör jag nu? Hur, hur, vad har du för lösning på den här situationen? Det här har jag inte varit med om förut. Vad gör du? Och så visar det sig att de där kriserna som såg så omöjliga ut och så hopplösa, och jag tänkte det, det här. och man skämmer ut sig och liksom det blir allt möjligt konstigt Ja... jag skulle inte vilja att vara i mina kläder den här veckan. Det lovar jag. Men i alla fall... Så, så, så var jag till Gud. Och så skedde ett sånt otroligt under. Utifrån den jobbiga situationen så bara öppnade Gud upp någonting som jag aldrig liksom bara hade kunnat föreställa mig. Så, som blev en välsignelse, inte bara för den här stunden utan kanske för lång tid framöver. Så sa ni Jesus! så är den Jesus jag tror på. Och vi, vi, han, han är liksom inte bara någon som liksom rör sig på ett andligt plan utan han har omsorg om oss. Och Det, det står att vi ska inte bekymra oss. Det gör hedningarna i världen, men bekymra er inte, jag vet att ni behöver allt detta. Sök först Guds rike och hans rättfärdighet, sen ska det andra tillfalla. Det innebär inte att vi lägger oss på, på sängen och, och liksom väntar att Gud ska fixa allting. Men vad vi gör är att vi överlämnar oss åt honom och så hör vi honom säga hur vi ska göra. Halleluja. Det är så fantastiskt. Halleluja. Men det står så här... Jag ska läsa några bi fler bibelord som just handlar om det här som vi har talat om. Eh, att eh, eh, I Johannes, det tredje kapitlet, den femtonde versen, så står det så här. Var och en som tror på honom var och en som tror på honom ska ha evigt liv. Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad, utan ha evigt liv. Och så 18 versen. Den som tror på honom blir inte dömd, men den som inte tror är redan dömd, eftersom han inte tror på Guds enfödde sons namn. Och så 36 versen. Den som tror på Sonen har evigt liv. Den som inte lyder Sonen ska inte se livet, utan Guds vrede blir kvar över honom. I Johannes, som vi går fram två kapitel, femte kapitlet, 24 versen så, så säger han så här, att jag säger i sanningen den som hör mitt ord och tror på honom som har sänt mig. Han har evigt liv. Han drabbas inte av domen, utan har gått över från döden till livet. Mm. Och Så kan vi gå till Första Johannes, det femte kapitlet, den trettonde versen. Så skriver Johannes där att detta skriver jag till er för att ni ska veta att ni har evigt liv ni som tror på Guds sons namn. Så att här har vi läst flera bibelverser som just handlar om detta. Att tro på honom och få evigt liv. Halleluja! Vilka löften! Och, och Sen så står det så här, att han för oss från mörker till ljus. Johannes 12.46. Jag har kommit till världen som ett ljus för att ingen som tror på mig ska bli kvar i mörkret. Det finns mycket mörker i världen. Mycket mörker i världen. Det gör det. Många som liksom lever... Eh, fruktansvärt mycket ondska. Man lever under ondska, förtryck, krig. Vi ska läsa också ifrån eh, Apostlagärningarna 10 och 43. Om honom vittnar alla profeterna, att var och en som tror på honom får syndernas förlåtelse genom hans namn. Halleluja! Det är väl fantastiskt? Halleluja. Tänk att vi kan komma till Jesus och vi upplever att det finns en massa saker och vi känner det, Men så får vi komma till honom. Jesus, jag bekänner min synd. Om vi bekänner våra synder är han trofast och rättfärdig så att han förlåter oss. Halleluja! Synd. Han renar oss i sitt blod. Halleluja! Det är underbart om vi tror på honom. Ja, vi tror inte på oss själva. och tror att Vi ska. Liksom, utan vi, vi är såna usla människor så vi behöver Jesus. Ja. En del tror att ni är religiösa ni ni tror att ni är nåt, ni tror att ni är bättre än andra. Nej, det är för att vi är sämre än andra som vi behöver Jesus. Så är det! Och, och ju förr en människa kommer till insikt om hur eländigt det är med oss ju förr vi kommer underfund med det, desto bättre är det ju. För det är ju sanningen. Det är ju ingen som är nåt, även om de tror det. Eh, det står också det här om, om att vi ska bli uppfyllda av den helige Ande. Och, och det är ju någonting så fantastiskt, för när Jesus skulle lämna lärjungarna och Det var lite så här separationsångest. Och de liksom bara kände Nu har vi varit tillsammans här i tre år. Och, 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 och liksom... Ska du lämna oss nu? Hur ska det här bli? Liksom, de hade gjort sig helt beroende av att Jesus var hos dem. Men, men så säger han... Ja när jag lämnar er så ska jag sända Hjälparen, den heliga Ande. Och han, Jesus säger så här Johannes... 7 och 38, att den som tror på mig, som skriften säger, ur hans innersta ska strömmar av levande vatten flyta fram. Det sa han om anden som de skulle få som trodde på honom. I Galaterbrevet 3 14 står det att, att vi genom tron skulle få den utlovade anden. så du ser att Det fortsätter. Det är hela tiden frågan om tro. Vi tror på honom. Vi tror det han skriver här. så tror vi Jesus, tack. Nu tar vi ut det här som du skriver. Du har sagt här att vi ska få den heliga Ande. Nu tror jag på dig. Jesus, tack att du fyller mig med den heliga Ande. Och så tror du att han gör det då? Ja. Är det någon som har varit med om det? Ja, ja det var flera stycken. Det var inte flera. det inte fler? Ja. <laughs> uh, I alla fall så står det så här. Det finns i brevet 1 och ettan. I honom har också ni, när ni hörde sanningens ord, evangeliet om er frälsning, i honom har också ni, när ni kom till tro, fått den utlovade helige ande som ett sigill. Halleluja. Markus 16 och 16. Den som tror och blir döpt ska bli frälst, men den som inte tror ska bli fördömd. Och så står det också så här, att det finns en en, en, en eh, auktoritet som Gud ger också mot... För att all, allt detta som vi talade om, det finns mycket ondska i världen. Och Bibeln talar om att det finns en djävul, och det finns demoner, Det finns onda makter som liksom plågar människor. Och Det finns saker till mäng människor som liksom känner sig tvingade till att göra saker och ting som de egentligen, innerst inne, inte vill. Utan det är no det är någon, och Djävulen han är verkligen en ond djävul. Han, Jesus säger honom att han har kommit för att skäla, slakta och förgöra. Det är liksom hans program. Men Jesus, då? Han säger jag är den godheden. Han kommer för att ge oss liv och övernoga av liv. Ja. Vem vill du tjäna? Jesus, Jesus såklart! Ja. Om alla bara fick veta sanningen, hur, hur det liksom står till. Va? Så, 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 och Det är vår uppgift. då. Vi har varit lite dåliga på det kanske. att tala om för människor vem Jesus är. Men när människor får veta vem han är, så är det nog många, många fler som vill komma till honom. Men det står så här. I Markus, det 16 kapitlet och den sjuttonde versen. Dessa tecken ska följa dem som tror. I mitt namn ska de driva ut onda andar. Och så står det att de ska tala i nya tungor. Alltså med andra ord, människor som är bundna på olika sätt. Liksom Terroriserade, plågade utav, utav denna onda då får vi en auktoritet ifrån Gud att vara med Att befria i Jesu namn. Och, och Det står också så, så fantastiskt om, eh, i, i Apostlagärningarna. I det tredje kapitlet, i den sextonde versen, så står det... För att, Då var det så här att de här apostlarna de hade varit ute och, och vittnat och, och det hände saker, och så bad de för en man som var lam, och så blev han frisk. Och Det blev ju liksom full uppståndelse, alla hade ju liksom sett den här mannen som satt och tygde där. Han hade ju suttit där i åratal, alla i Jerusalem visste ju vem han var. Helt plötsligt så sitter han inte där längre, utan han hoppar och dansar Och, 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 och tillsammans med Petrus och Johannes och, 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 och det blev livat runt omkring där. Och De undrar och de här religiösa ledarna de ställer en massa knepiga frågor. Men tre och 16 i Apostlagärningarna. Genom tron på Jesu namn har det namnet gett styrka åt denna man som ni ser och känner. Tron som kommer genom det namnet har gett honom full hälsa som ni alla ser. Halleluja! Så att även det när det gäller vår hälsa så kan vi komma till Jesus. Och När vi tror på honom så kan vi få Helande. Halleluja. Han, han, han är vår frälsare, han är vår läkare. Han är den som liksom har, har den totala omsorgen. Han verkar inte bara på olika eh, områden i våra liv utan han har en total översyn av hela situationen. och han har alla de möjligheter och resurser för att hjälpa oss på alla de områden där vi vill, där vi vill tro på honom. Halleluja! Men det här med tron, då, hur, hur, hur fungerar det? Är det någonting som man nu ska man liksom spänna sina andliga muskler och så ska man liksom börja och tro? Nej, det, det fungerar inte så. Utan Bibeln förklarar att tron är ingenting som vi egentligen äger som en naturlig egenskap, utan det är någonting som vi får. Tron är en gåva. Och Det står bland annat så här att... Eh, I Romarbrevet 10 och, och, och 17 så står det... Alltså kommer tron av predikan och predikan genom Kristiord och Predikan. Det kan vara som här, här predikar vi ur Bibeln och tron föds i hjärtat. Och Det är inte någonting som någon bara säger, utan det är Kristi ord som predikas. Och De här orden de är levande, levande ord som liksom går in i hjärtat och så, så känner man här, jag Jag vill ta emot Jesus. Tron kommer! Den finns inte, men den kommer. Halleluja. Tron kommer av predikan, och predikan i kraft av Kristi ord. Och jag vill läsa till bibelord som stryker under just det här, Andra Petrus 1. Och 1. Så, så här. Till dem som genom rättfärdigheten från vår Gud och frälsare Jesus Kristus har fått samma dyrbara tro som vi Halleluja, har fått. Vi hade det inte, men vi fick den. Vi fick den genom att vi, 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 vi liksom tog bort det där, så, som det där vi kan säga, upproriska, vi vill inte höra, vi vill, inte, vi, vi vill bara rusa med alla de andra förvirrade människorna. Vi stannade upp, vi lyssnade. Vi, vi prövade det vi hörde, vi let en heligande verka Ande verka. Och så, så står det att vi fick ta emot, vi har fått mm. samma dyrbara tro. Det är dyrbart att äga en tro. Halleluja. Så tron kommer, kommer. Och eh, det här som det står att... Eh, eh, tron kommer av predikan, predikan i kraft av Kristi ord. Det ord som är här i grekiska språket. så Heter det heter rema. Det finns, eh, när, när, ord, när det står ord i Bibeln, vi vet att grundtexten är på, på grekiska, så finns det två olika ord. Logos rema. Logos, Jesus, det står om honom att eh, ordet vart kött och tog sin boning ibland. och används logos, men just det här tillfället används rema. Och rema, det handlar om no, att ordet liksom blir uppenbarat. Det är inte, det är inte liksom bara en, det är inte en kunskap, bara, utan det är någonting som blir en uppenbarelse för oss. Och, du har säkert varit med om det här många gånger, det är jag helt övertygad om. Eh, och jag, jag har varit med om det många gånger och, och jag, jag kommer att tänka på här för en tid sedan, ett tillfälle då, då det var sådär väldigt eh, Liksom jag, jag var sjuk, jag var väldigt väldigt sjuk. Jag trodde att jag liksom låg i dödens väntrum. Jag, jag, jag hade inflammationer i hela kroppen och jag bara låg liksom som ett kolli. Eh, man bad för mig och jag försökte be och, och försökte läsa Bibeln och så vidare. Och det, liksom, det, det, ja, det hände ingenting. Men så en dag så öppnade jag Bibeln och så var det precis som att Gud bara talade rakt in i min situation. Genom ett ord som var skrev, skrivet för flera tusen år sedan. Så kunde Gud genom sin ande bara låta det här ordet bara komma rätt in i mig. Rätt in, liksom... Och, och, och Jag läste det Andra Mosebok, Gamla testamentet till och med. 15 kapitlet och, och den tjugosjätte versen, så, så, så säger Herren så här. Om du hör Herren, din Guds röst, och noga lyssnar till hans bud och håller alla hans stadgar, så ska jag inte lägga på dig någon av de sjukdomar som jag la på gipserna. Och så går det här, För jag är Herren, din läkare. Och, och det där bara kom in i mig. Och Jag bara tog tag i det ordet. Jag är Herren, din läkare. Tack, Jesus. Du är min läkare. Och Så tog jag tag i det. Och Det dröjde verkligen inte många dagar förrän jag var fullt frisk. Halleluja! Och Så, så, så är det. Att, att Det här ordet är levande och verksamt. Den heliga Ande gör det levande, därför det är Guds ord! Det är Gud som har talat genom det här. Så att de, de här orden det är inte som en bok liksom, vilken som helst. Utan här talar Gud till oss, och när vi inte bara är nonchalanta och säger det är bara är en massa teorier utan vi börjar läsa och ödmjukar oss inför ordet och, och, och läser det och tar till oss och tror på det. Då får vi se att ordet är verksamt. Det verkar i våra liv. Och Det behöver vi påminna varandra om, inte bara innan vi, vi blir frälsta utan hela vägen Så ska vi låta det här ordet vara levande för oss och verkligen äta av det, så att det blir till liv för oss hela tiden. Tro på honom! Och Vi har så mycket kvar, Vi har så mycket som vi behöver så att säga, eh, ta in av det som Gud har, har välsignat oss med. Han har välsignat oss med all den himmelska världens andliga välsignelse. Hur mycket är det? Är det någon här som kan berätta hur mycket det är? Det kan vi inte, för det är så oändligt. Va? Men, men han har välsignat oss så oändligt mycket, så vi kommer aldrig att kunna förstå det. Så vi behöver liksom inte leva på svältkost. Vi behöver inte liksom leva ett sånt där magert liv, utan vi kan ta... Han dukar för mig ett bord! Halleluja! Med sina underbara rätter. Och där får vi ta ut av allt det underbara som han har för oss. Han har någonting för varje dag. En, en gång kan det vara att vi är där uppe, och då kanske vi behöver någonting där. Men sen när vi är där nere i dalen, då... Halleluja! Sån är vår Gud! Halleluja! Så att eh, Vi har så mycket att vara tacksamma för. Ta emot Jesus, tro på honom. Ta emot tron. Stå inte emot. Låt tron födas i ditt hjärta. Halleluja. Och Var med. Så att, låt himlen öppnas över ditt liv. Ta emot Jesus. Omvänd dig. Tro evangelium. Låt Jesu blod rena från alla synder. Det är vägen till det eviga livet. Vi tackar dig, Jesus, att du är så underbar. Tack för allt det goda som du har gjort för oss, Jesus. Tack, Herre, att uh, du har full kontroll, Jesus. Vi går igenom olika situationer och vi befinner oss vid, vid olika stationer här i livet, Jesus. Men tack, Herre, att du ser oss var och en där vi är just nu. Herre. Tack att du möter oss där vi är, Jesus. Vi behöver inte liksom, bli annorlunda eller få, få någon slags... Uh, ja, jag vet inte vad vi kan föreställa oss ibland. Utan vi And heaven is my home.